En, två, tre, fyra. Ja, gott folk, vakna nu i det jävla kanalen på Stimo Fett Dunder. Vad fan? Är du sjuk? Är du sjuk? Kan inte gymma. Ska jag brösta? Bara köra eller? Brösta. Vi kör. I alla fall, de här är, vad händer just nu? Just nu är vi på väg till Inferno Line. Det är musik i bedrag, vilket är sjukt nice. Man samlar in pengar till Musikhjälpen. Vi är gott nice. Och det då är lite snabbt förklarat här som vi har väldigt bråttom nu. Det är då 8 olika lag, tror jag, inte helt fel. Och det är en streamer i varje lag. Och en artist i varje lag. Och då är det då streamers och artister som spelar tillsammans. Och det är då en CSGO-turnering. Och vinnaren av hela turneringen får donera pengarna som har samlats in, som folk har pantat burkar med. Alltså folk har pantat burkar, då så doneras en slant per pant. Och sen kan folk kan man ju ha donerat också från hemsidan också, vilket tror jag, eller vilket jag vet väldigt många har gjort. Så big up till er, stort tack till er. Jag tror det är typ såhär 400 000 kronor ungefär som vinnande laget får donera till Musikhjälpen, vilket är sjukt nice. Så jag är fett taggad på det här, galet nice. Jag vill vinna, jag ska vinna, mitt lag är nice. King Kong jag, King Kong mitt lag, King Kong alla. Ding ding dong, ching chong, pling plong. Nu har vi till Inferno Line, käka gott, dricker gott och gibbar och har det jävligt nice. Häng med. All right. Jag sitter och gibbar här uppe. Eller jag vet inte, jag antar att jag sitter och gibbar hela tiden. Nu är i alla fall inne på IO. Vi går och kollar min plats. Kolla, trappa och grejer. Fan, snyggt. Wow. Det här är för mig. Jävlar. Ej. Chill. Här har min plats. Eller? Oj. Fanta mer här. Kolla, lagtröja och grejer. Nej. Undrar om man lirar bättre med den här musik i bättre. Står det V2? Eller står... Nej, det gör det inte. Men du kan tänka att det står V2. Ja, jag tänker det. Goodiebag och grejer. Oj, jag låter så gaming. Vad jag känner på mig att vara glajer. Hej, vad gör man med det här? Du måste sätta kanterna. Stäckna plantorna. Ja, kanterna. Plantorna, kanterna. Ja, lite ut i grannarna, yeah. Det känns så jävligt mer bättre, alltså mycket bättre organiserat det här året än de andra åren jag varit här. Ja. Så det här är ju awesome. Ja, här kommer jag att sitta gibba och ha det jävligt gas helt enkelt. Så du skulle börja gymma, vad fan när du dricker? Herre, det är inte schysst det här. Du gjorde en snap när jag såg. Sen har vi Dolores Hayes av 2016. Varför lämnar du inte mig för? Hard, love hard. Bra fråga! V2 som på senare tid har gått ut och delat ut skor på stan. Han är youtuber, streamer och brinner även för att träna. Och streamar nästan bara CSGO, men på YouTube blir det mycket annat också. Samt för V2, mina damer och herrar, när de får ut också. Och vi säger good motherfucking game! Snyggt. Vi vann vårt första game. Vi skulle lira mot Vlad först. Men i sista sekunden så taggade han typ. Och de bara nej, eller så här, de drog sur. Så han kunde inte komma. Så vi vann första gamet mot Vlad. Och så vann vi det här gamet också. Det här gamet vann vi legit. Så nu vann vi mot team, vilka var vi mötte nu? Dadalife, team Dadalife. Så nu har vi vunnit två matcher. 35 bomb på lång. Exakt, så vi är typ vidare nu, vilket är sjukt nice. Det hände aldrig förut när jag varit med musik. Så ja, här är bra lir. Snyggt. Vad händer? Vi vann precis. Andra matchen i rad, nu är vi taggade för semi. Så egentligen kan vi säga att vi har vunnit tre. KD 6,8 med 106% HS. 106% HS, jag vet inte hur det går till. Skitsamma, vi är vidare i semi från alla fall, det känns sjukt bra. Du vet, vi är underdog som fan ut. Ingen snackar om att vårt lag är bra någonting. Alla snackar bara om att Ben och de är bra och något annat lag. Men ingen snackar någonting om oss, men det är roligt att nu är vi i semifinal. Vi kommer komma dit och smattra sönder. Vi kommer vinna finalen. Vi har fått vinna. Exakt. Om man vinner då måste man dra till Malmö imorgon, eller måste om man kan så ska man dra till Malmö imorgon till Musikhjälpen i den där buren. Inte Malmö, Lund menar jag, förlåt. Imorgon och lämna över cashen. För det är ungefär 400 000 kronor som folk har pantat in och donerat och grejer och så vidare. Som vinnande laget här ska få donera till Musikhjälpen imorgon helt enkelt. Så det är laget som vinner ikväll, de får göra det. Och jag hoppas det blir vi, för det hade varit jävligt fett. Vad tycker Kronvall om att vi har vunnit alla våra matcher? Nej, helt okej. De har sett lite ringrostiga ut, men aimet ligger på toppen mot Bismarck. Ja, fastna. Ja, 16-1, 16-4. Ja, men måste ju fortfarande vara ärlig. Du ser lite ringrostig ut. Mist levererar. Mist var jag levererar, men jag då. Lite ringrostig. Ja, jag har kommit två. Varför kör du inte aimet nu? Mitt i matchen. Nej, vad fan. Som jag känner att minst vad jag dricker saft. Han dricker saft nu ska spela. Men den här grabben, vill jag bara säga, han är en riktig fucking gud på spelet.
Alltså, man spelar för vinnare. Vem är som han? Väldigt få, väldigt få. Kanske till och med ingen. Good, perfect, this is first try. Hey! 3, 2, 1. Oj. Hey, what the fuck? Snyggt! Snyggt! Det gick som det gick. Julian vann. Och nu får vi se. Julian, vad ska du göra med priset? Köpa sprit, tänkte jag. Och de som har gått till semifinal är Dada Life. En varm applåd, mina damer här, tycker jag. Jag vill höra att ni är kvar. Vi har Team Sterner, mina damer här. Och sist men inte minst Benny Mittus som står där borta. Det första semifinalen är alltså, det är alltså Sterner med Sampe V2 mot Brohag och Dada Life mot Ben Cactus med sin kompis Chapman. Efter en legendarisk comeback så har Samuel-ligan lyckats ta tillbaka. De låg med 4-11 och nu bara flyger Kirsten här. Ja, Sampe också bra på skon. Ja, där borde han ha sett nu huvudet. Crossfire, han borde med hjälp till. Nagge plockar ner Waste, det är ju... Han måste hitta en till här. Åh! Tar en trippel! Och det är en bra comeback här. Då går det 11-4 i halvtid. Eller slog det 10-5. Nu vinner man 16-13. Och det är alltså Sampe med Sterner som kommer möta Ben Nitkus och Chapman i finalen. Bra! Grip då! Ja! Lukas! Ja, ah, det är så vi har... Kom igen då! Yes! Vad tycker vi? Vinst? Ja, det är klart för fan. Jalla då. Final mot Ben Cactus. Ja, jalla, jag ska smatta den här jäveln. Ja, vi kör. Hur bara blir det? 100%. Åh! Nej! Har du spelat den? Det här går inte bra, va? Vad händer? Ja, det är GG. Det är GG. GG. 2. GG. GG, GG. Det är samma. Kör det då. All right, så ungefär så där kan det se ut när man förlorar musikgibbet i finalen. Inte jättekul, men vem bryr sig? Pengarna gick ändå till välgörenhet, vilket är sjukt bra. Så big up och GG till Ben Mitkus och Chapman och deras lag. Jävligt kul att möta er. King Kong, King Kong, King Kong. Många frågar mig, Samuel, kommer någon DreamHack-vlogg och så vidare? För jag la upp en video från DreamHack, men då så här var att vi gav ut så här Gucci-grejer på DH. Men det var inte min riktiga liksom officiella DreamHack-vlogg. Jag har filmat en DreamHack-vlogg och jag tänkte fan, den här kommer bli fett grym, den här vloggen. Jag har fett taggad för att lägga upp den och så vidare. Men grejen var att jag hade för lite minneskort med mig till DreamHack. Och min bror körde en spelning på DH. Han ville filma den och en massa andra. Folk skulle låna minneskort av varandra fram och tillbaka. Och jag la upp lite grejer på Drive. Sen gav mitt minneskort till min brorsa och bara lägg upp de här grejerna på Drive. Sen kan du ta bort det som finns på minneskort och bla bla. Och typ 70% av vloggen har försvunnit. Alltså folk har väl raderat saker i minneskortet som inte fanns backup på någon annanstans, på Google Drive eller på dator någonstans, någon hårddisk. Så skitmycket av vloggen har försvunnit, det är sjukt synd, för jag var fett taggad på att släppa det här, fett taggad på att visa det här. Men jättemycket har försvunnit. Men jag tänker så här, jag ville lägga upp det ändå, det jag har filmat. De där 30% ungefär som finns kvar vill jag ändå visa er. Men jag vill inte göra en hel video, för jag tänker så här, det blir alldeles för dåligt att ha en hel video bara för det här. Så jag tänker, jag lägger in den här vloggen och det kommer komma nu direkt efter jag har snackat klart här nu. Så det enkla vi säger, bara lämna like om du tycker den här videon och prenumerera på kanalen ny. Så får jag väl bara känna hej, läget nice, nu kör vi igång. Det är clips från DreamHack, vinter 2018. Tack till alla som kom fram, tack till alla som tog bilder och allt möjligt. Fett kul, fett nice, vi syns. DreamHack, summer 2018-19 blir det här, tjena. Ja,
på DreamHack om det här. Vi står vid scenen här. Det här kommer bli mycket kaos, mycket, mycket trevligt. Det kommer bli jävligt kul. Så ja, det är jag. PM Sverige. DreamHack bjuder på lite lök som vanligt. Men alltså, det här brukar vara den mest olökiga dagen egentligen. Men man kan ju då se ganska tydligt att här skjuter de då iväg rök. Så det ska se mer lökigt ut än vad det egentligen är kanske. Vem vet. Snart börjar folk köpa Billys, donut, pizza, pasta, vad du kan, Red Bull och allt jävla möjligt. Eller Monster, energidryck liksom. Och då blir det svettigt här inne. Folk börjar löka ut, man svettar sig när man sitter och gibbar efter ett tag. Ja, Deo, så ser det ut. D-hallen. Det här är då den största hallen och nu rullar vi vidare till lite andra lökerställen. Tjena då, nu är så att vi ska rulla in på Twitch-launchen här. Får se om de här två herrarna kommer in, men jag vet inte, jag är lite viktig då. Jag vet inte varför. Ja. Så rullar vi in. Tydligen var vi inte så viktiga så vi fick inte komma in med det här. Inte ens jag är Twitch-partner så egentligen ska jag få komma in där, men jag började bara lägga på mig det på hotellet och då sa de goodbye, hej då, så tack som fan för det. Nu ska vi då till Viberg, han ville hälsa på oss här. Ska vi se, där sitter han sitter här ju. Viberg! Viberg! Hallå! Det är bra, det är bara man själv. Ja, det är fint. Ge mig kram, tjenare. Är du taggad för den här helgen eller? Är du taggad? Ja, för fan. Men hallå, upp med dubbelbickorna. Och den där jäveln alltså. Och då tränar jag inte. Ja, alltså, jag vet inte om du ser, men alltså. Det ni inte ser där, det är att den här bicka, alltså han har hårdast bröst och hårdast bickor på hela DH. Alltså, de är stenhårda. De här. Alltså, de här jävlar. Subba på Sampe för ett bättre liv. Hörde ni vad han sa? Det är helt sjukt. Tjena! Ja, det. Så kort är han inte. Jo, det är jag, kolla. Drama kallar mig kort, han var så här lite längre. Ja, du är typ, hur lång är du? Jag är 1,40. 1,40? 42. Jävlar, det är ju... Vill du lyfta honom? Så han blir extra lång. Det gjorde Anton innan. Han tappar mig nästan. Va? Ja. Jävlar hur lång det är. Det är sjukt. Klockan är 19.35, alltså halv åtta. Och Theo ska ha spelning ikväll på Mainstage inne på DreamHack D-hallen. Ja, alltså det kommer bli fett som fan. Klockan 01.00. Ja, det kommer bli fett som fan. Så vi typ egentligen laddar upp bara för det. Det är kul inne på DH nu. Men jag vet inte, vi är jävligt hungriga. Vi tänkte dra käka någonstans. Bara ladda upp, sitta och softa med gänget. Vi är sjukt många här. Så det är typ det vi gör. Sitter på hotellet. Asmånga bor här. Det är skitkul. Det har kommit fler folk nu. Så ska vi gå och säga tja till dem, eller? Sen så har vi då en sån här. Som vi ska poppa, tänkte vi. 24 karatflaska, va? Ja, men det är det, va? 24 K Gold Edition. Kolla vem som är på DH. Tjena, hey, like it nice. Rar. Dulle dök upp igen, så jävligt kul. Nu har vi den här som de flesta väntar på. Så tänkte att vi poppar den här. Det är min, jag har softat, det är min. Så. Jag löser pass. Yo. Vad är det dags för? Tio spelning. Tio spelning, vad är klockan? Kolla där bakom. Klockan är 00.31. 00.31, så du ska upp om 30 minuter. 45. Vi går upp 01.15. 18.15. 01.15. Lite gött godis här, ni sitter här och bara chillar. Alpsig, du är redo för att fota och filma allt möjligt. Ja, I got two phones. One for the plug, one for the hoe. Ej. Jag vill bara säga att jag, nu är mitt första DO. Men jag löste band till alla. Det är rätt band? Som är med. Och vissa, level 4 det också, level 4 kräver så alltså. Jag går bort min. Ja, det är snyggt boys, ta lite chips och mås så kör vi snart. Som du vet då, uppe på Mainstage om typ så här, ja men 5-10 minuter. Ska jag sjunga lite tänkte jag, lite Ted Gärdestad blir det då. Är ni taggade på Ted Gärdestad? Va? Jag kommer få spela den längst ut och vars jag vill inte spela. Okej, de är inte taggade på Ted Gärdestad. Är du taggad på Ted Gärdestad? Ja. Ja, det är fyra spelare. Ja. Okay. Ja, det kommer bli skitkul. Tumme upp. In the corner.
Robbie's what they fucking call me. All them bitches screaming Robbie. I just love everyone's sound. Laddy, daddy, daddy. No pay, no gain. My rep, go shame. I'm just like you. Still have like you. I'm so hard cause I'm not so cool. I'm so classy, I don't go to school. Say the words, I don't read no books. In och supa på PewDiePie. Också Alpe Vito. Ja, herregud.